Möt höstrusket med en uppsjö av filmer. Nya, gamla, sorgliga, spännande, romantiska. I Kanal 1 och TV2. En omtumlande och fascinerande saga. Tom Cruise i legenden Mörkrets härskare. Om det godas kamp mot ondskan. Och ont och gott ställs på ända i Fassbinders grymma och vackra Matrosen och stjärnan. Jean Moreau och Brad Davis. Och Brad Davis ser vi också i den oerhört laddade Midnight Express. Knarksmuggling ger livstid i turkiskt fängelse. Ett hårt straff, ett hårt liv, en hård film. 5, 6, 7, 8. Och hårt, fast på ett annat sätt, är livet för dansarna i New York. Världsmusikalen A Chorus Line. Om änglarnas okända liv och deras gränsöverskridande till våran värld. Wim Wenders fantastiska Himmel över Berlin. Se också Oscarsbelönade Marley Matlin och William Hurt i en gripande berättelse om kärlek. Bortom alla ord. Kärleken blommar även bland konventioner och viktorianska förkläden. Ett rum i utsikt. Biosuccé nu i Sveriges Television. Kärlekens frukter. Bebisarna anfaller. Nicolas Cage får Sveriges Television. Hotell Narva. Ei kahjuks vabu kohti ei ole. Vad fin stod det, va? När han stod inne. När Jönssons polare säger kom så går vi upp och tar, går vi upp i baren, va? Det var väl fint. Ja. Kan få två whisky. Hade finns det ju ingen whisky. Och sen hade jag inte ens rubel. Vad de behöver är ju hjälp att komma igång, va? Så fort som möjligt. Så att de kommer till produktion med de här nya företagen som bildas. Det är ganska varierande faktiskt. Jag menar, det finns både ställen som är ganska trevliga. Jag skulle inte kunna säga något illa om mitt hotellrum precis, men det finns ju också ställen som är mindre trevliga. Swinging Tallinn var väl överdriva lite kanske. Nej, det kan man inte säga. Ja, jo, det är lite av Eldorado här just nu, det stämmer. Det är Europas Hongkong. Ja. Nej, och sen kör vi det då i internatform, så att vi får tillfälle att jobba relativt intensivt och så att man lär känna varandra bra också. Även utanför maten. Skandinavis! Skandinavis! Åh, hvor var en slået svink! Lækre dage, et lavere ting. Fra Danmark, du kan godt sende dem hjem. Hver en særlig fulde skin. Trækker øl og brændevin.